Nu hörni, Shazam med Hem till Söder. Hem till Söder, varsågod. Let's go. Samtliga tillfarter till Södermalm spärras ännu ikväll av murar och andra hinder. Man har byggt barrikader i lättbetong, tippat ut stenblock eller helt enkelt drivit upp gatubeläggningen. Let's go! Du lyssnar på Roslagen Live. Det här är Janne Westerlund. Vi har en lyssnare som ringer in. Vad vill du höra för låt? Jo, spela den där ner Shazamman. Det där är min syn. Kom igen! Södermalm, ställ dig upp! Hej! Jo, han får mikrofonen. God morgon allihopa. Söderman, nej. Skanstull ställer upp. Medborgarplatsen ställer upp. Skånegatan ställer upp. Vi går in. Ja, yeah. Kolla. Jag är söder, som när Kennedy fångar ölen. Som cigaretter tända under fläktarna i köket. Med Petter i högtalarna, vi hängde där på hörnet. Söder innan surdegsbrödet och hipstertrendet tog över. Ni är basic, i verkligheten är ni fake shit. Så ni kan inte visa Matrix. På min skanstull medborgarplatschit. Lite natural barndaktigt, fattar du typa klassiskt? Fråga Mange, det är klassigt. GPS fresh sätter Stockholm på kartan. Från skuggan av skrapan söder om Folkungagatan. Vi snäddar tvärs över med rätt manöver. För efter äventyret drar vi hem till. Kom igen! Hej! Janne Svensson ställer upp. Allihopa ställer upp. AMK ställer upp. Yep, yep. Beja hajen. Hej, hej. Trägen vinner. Okej, vi går in igen, kolla. Lyssna. Jag är söder, som att titta på matchen på retro. Som att sitta på marken i Vita Bergsparken med Ciro. Sippar en flaska rosé och splittar en pasta Alfredo. Söder som Danny Saucedo, driftar en Alfa Romeo. Jag är söder som när vi rökte Sigos Tom. Som bussterminalen på Slussen innan det byggdes om. Jag är söder som ölens flöde en natt i Hornstull. Skruva in från hörnet, för jag är söder som Nacka Skoglund. Som kastanjeträdet på innergården. Värmen i vindsförrådet när solen ligger på det. Söder, jag kommer nog aldrig sticka från det. Det är J.O.H.M. på mikro. Kom igen! Hej! Let's go! Ah. Det finns mer. AMK säger Ejo! Alltid kul att låta komiker göra det. Hej! Säg Ejo! Det var bättre än andra gamla. Okej. Kolla, en till. Jag är söder, som när jag lekte Tarzan på min bakgård. Jag är söder som att spela Tarzan, Alexander Skarsgård. Mina kompisar vill utöka, ta kväll på Blekomstrassen. Jag hoppar hellre på gröna, drar direkt till medborgarplatsen. Jag känner mig som Carl Anton och en ny våg samtidigt. En kylskåpskallfil, ge mig kylskåpskallfeeling. Fotbollsmålen på gården var dörrar ner till källaren. Jag provar på en stegfint, min Motorola pep till. Söder övertar distrikt, extraordinära rövarbröder från Södermalm. Sedermera benämning om Stockholm samt ambassadör, cementerad 116. Jag är SoFo tills jag dör. Hey. Och kolla som med hela kommande albumet Kragen vinner 27 april. Så händer det mycket hela tiden. Jag vill ha skapat något som känns annorlunda. Så vi bryter ner det igen. Är ni fortfarande med eller? Är ni med eller? Kolla, Söderman. Yes. Hon vill att Dior tar henne till Gina Tricot. Hon tror att jag inte har råd, men hon är bubblare vid sin nivå. Hon säger att jag är för kaxig. Jag svarar med var är min Grammy. Hon stör sig på mig, men hon ringer ändå. Situationen som orden, det låter rätt klassiskt. Ja, det låter rätt klassiskt i mitten av rummet. Eller fantastiskt, är det lätt magiskt? Eller fantastiskt, eller fan faktiskt. Helt legendariskt, som en blandning av sött och salt. Nu drar vi alla till Södermalm. Damn!